Fredrik, premiären närmar sig sista träningsdagarna nu. Hur är pulsen? Den börjar stiga nu. Man har varit sjukt spänd hela sommaren och ser fram emot komma tillbaka på Hovet och träffa hela publiken igen, så det ska bli otroligt kul faktiskt. Du är djurgårdare, kom in mitt under föregående säsong. Det blir din första premiär hemma på Hovet. Hur kommer det att bli? Som jag sa, otroligt kul. Jag har längtat sen det tog slut där i slutspelet, så att jag ser fram emot det otroligt mycket. Sista dagarna nu då, vad är det som vi gnagar på? Hur laddar man upp? Vi har ju kört bra på under sommaren hela tiden, så det är väl mycket repetition nu och sista detaljerna är PPK, så det känns riktigt bra faktiskt. Hovet kommer sälja slut, bara enstaka biljetter kvar. Var ju med under slutspelet och spelade en del matcher där med det trycket. Vad betyder att ha alla djurgårdare i ryggen? Otroligt mycket. Vi snackar om det idag innan träningen. Det är därför vi gör det här. Stå upp för märket på bröstet. Så att, jag ser fram emot det otroligt mycket. Och matchen då, avslutningsvis, vad ser du för typ av matchspel framför dig? Vi mötte ju Björklöven i semifinalen. Det var ju mycket bra matcher där. Så att, jag tror att de kommer bra i år också. Så det kommer bli en tuff match. Men vi ska ta hem det. Johan, premiärveckan är här, sista dagen och inför nedsläpp. Hur är känslan? Ja, men bra känsla tycker jag. Bra energi på träningen. Man märker på killarna att serien drar igång här nu på fredag och de ser fram emot matchen. Bra ihop som sagt. På fredag smäller hemma premiär här mot Björklöven. Vad ser du för typ av match och matchspel framför dig? Men jag tror det kommer bli en riktigt bra match. Känns som Björklöven vill komma ner hit och liksom ha lite revansch på sig att vi slog ut dem i slutspelet. Björklöven är ett riktigt bra lag, så vi måste spela vår bästa hockey för att vinna den matchen. Och sen det är premiär och lite, och jag gissar i slutsomhovet, det ser man ju fram emot. Tittar du på försäsongen, 6 matcher spelade, många jämna matcher, 3 som har gått till förlängning, 2 vinster totalt sett. Hur sammanfattar du den här perioden? Jag tycker försäsongen har varit bra. Jag tycker den har gått enligt plan. Träningsmatcherna, vi har mött ett tufft motstånd. Mycket SHL-lag och högsta ligan i Finland. Så att jag tycker resultatmässigt och spelmässigt så har det varit bra, förutom en match där det finska laget TPS som inte vill det. Annars så tycker jag nog att vi ligger bra till i spelet och vi har en skön energi i laget och vi har en bra attityd i laget. Var det en del småskavanker på slutet? Hur är läget inför fredagen? Just nu ser det riktigt bra ut. Men jag har lärt mig att man ska inte ropa hej förrän matchdag och stå där inför nedslöp. Men just nu ser det bra ut. Dagens träning. Gnugga en del powerplay och boxplay såg det ut som. Ja, man försöker liksom. Man har ju en plan där, så börjar med mycket grundspel. Och sen så när serien börjar så börjar man jobba lite mer med special teams. Och speciella situationer i matcherna då, så att idag var det mycket, mycket special teams. Hur taggad är du på att dra igång säsongen då? Ja, jättekul. Ja, men känslan är naturligtvis hög. Jag längtar till fredag, men vi har en dag till där, torsdag innan matchen på fredag.